Då har vi Ella, Pia och Omar som köper aktier tillsammans. De kommer överens att, att eventuellt då dela på vinsten i förhållande till hur mycket de har satsat. Ella satsar 750 kronor, Pia 500 och Omar satsar 400. När de säljer aktierna visar det sig att det blir en vinst på 6600 kronor. Hur mycket får var och en av vinsten? Så det jag börjar med att räkna ut det är hur mycket de satsade från början. Så från början. Då har vi 750 kronor från Ella och 500 kronor från Pia och Omar satsar 400. Och så tar vi fram räknedosan. 750 plus 500 plus 400. Det blir 1650 kronor. Sådär. Och sen då så får man en vinst på 6600. Och då ska ju Ella få en andel då som motsvarar det hon satsar då i förhållande till den totala mängden pengar. Så om vi tittar på Ella då. Hon satsade 750 kronor av de här totala 1650 Och 750 genom 6, 1650 ger ju då andelen som hon satsar gånger vinsten 6600 Så 750 delat med 1650 gånger 6600. Så där. Det ger 3000 kronor. Om vi tittar då på Pia. Hon satsade 500 av de här 1650 Och då ska hon ha den andelen av vinsten, 6600 500 delat med 1650 gånger 6600. Sådär. Det ger 2000 kronor. Och så sen Omar. 400 genom 1650 gånger 6600 är lika med 400. Genom 1650 gånger 6600. Det blir 1600 kronor. Så svar här då. Svar. Det får följande. Av vinsten. Ella 3 000 kronor, Pia 2 000 kronor och Omar 1 600 kronor och tillsammans 3 4 5 6 600 och det stämmer ju då.